ett stort leende på Jasmine Ising som kommer att hälsa på sig vinnarcirkeln. Jörgen Westholms uttack var ju rent strålande bra, Jasmine. Grattis! Tack så jättemycket! Ja, taktiken när du kom hos ångandes varv kvar här, var det att du tyckte det gick sakta, eller? Hon har lite problem att springa i andra och tredje spår i kurvorna. Så när jag kände att de började den pass så tänkte jag, då sände jag all in och hoppas att jag kommer till ledningen. Och det lyckades ju. Ja, du hade ju några som var någon längd bakom i sista kurvan. Fortfarande gått gåendes den här. Ja, hon vann med gott om kraft kvar och jag ryckte mest tussarna i en säkerhetsåtgärd. Sköter du om den här veckovis, eller? Ja, det gör jag. Jag har haft den i ett år nu ungefär. Och jag har haft hästar åt den här ägaren förut som passar hästar. Och ja, jag har fått chansen att köra åt honom 5 gånger. Vunnit 3 och varit 2 än, så det är kul. Ja, jag såg att du var riktigt glad när du passerade mållinjen. Det är härligt att se. Ja, verkligen. Och det är otroligt roligt när man får chansen av Jörgen att köra så här fina hästar. Ja, nu laddar vi om inför imorgon när jag ska ta morgontrav på Solvalla. Ja, visst är det härligt med lördagskvällstrav, eller hur? Ja, en sån här gång går det bra, men ja, hade det regnat som bara den och det inte hade gått något bra, då hade det inte varit lika kul.